Tjena det bästaste gänget i hela världen. Jag tänkte bara så här spontanfilma lite. Jag hade inte tänkt göra det först, men så kom jag på att jo, men det är klart jag ska filma det här. Jag ska se iväg på en hemlig plåtning idag. Alltså det sjukaste har hänt någonsin. Och det är alltså att jag, men gud, nu börjar de här spela automatiskt. Jo, jag ska se iväg på en plåtning. Det här är så sjukt. Både jag och Arnold tillsammans ska vara på omslaget på en tidning. Okej, vill du se tidningen? Jakob, kom och kolla då. Alltså, jag kan inte förstå att det här är sant. Det är lite så här som en dream come true från när man var liten. Att säga, varför ska jag få vara med på en tidning? Och när ni ser det här, alltså idag är det typ 1-2 oktober. Men ni kommer inte se det här förrän den 14 november kanske. För att det är hemligt. Och jag är världens sämsta människa på att hålla hemligheter. Men därför tänker jag att om jag får berätta det på det här sättet, så känns det som att jag har berättat det för någon fast den inte ser det förrän den 14 november. Så fattar ni, jag ska hålla det hemligt i 1,5 månad till. Men nu i alla fall då, så ska jag och Arnold iväg och testa kläder inför fotograferingen. Så jag tänkte så här, häng med för tusan. Så att nu drar vi. Här är lite av det Arnold ska på sig. Och här har vi lite av det jag ska på mig. Yes, okej. Okej, det blev lite stressigt igår. Eller så här. Jag visste inte vart jag skulle någonstans. Så jag hamnade hemma hos hon stylisten. Hennes dotter var med, Arnold var med. Alltså det var kaos. Så det blev lite svårt att filma, men ni såg ju ändå lite grann. Idag är då dagen med det. Dagen med det. Och idag ska vi alltså fota allting och göra det här omslaget. Ursäkta speldosan. Kanske måste ta om allt det här. Som vanligt blev det en jäkla stress. Alltså jag förstår inte hur det alltid kan bli det. Jag hittade inte mitt kort så jag bara gick. Jag sket i kortet och gick. Det viktigaste är med dig, Är du redo för din första modellkarriär? Ja. Eller starten av den kanske? Okej, så blir man så här fint bortskämd idag, så man blir sminkad och stylad i håret. Ska jag ha någon också på smink? Du är knäppt tyst. Allt det här då ska vi använda på mig. Nej, ser ut som hon, den där Mary. Jag vet, det kommer se ut som en hårdrockare. I bet you think that I should calm down. Där, nu har Nathalie gjort underverk med mig. Jag tycker att du har liksom gjort mig till det finaste jag någonsin har varit. Tänk om man hade henne varje dag. Så på riktigt så tycker jag att det här är så himla snyggt. Och Arnold, han och Elin, de kör babblarna och chillar. Och nu ska vi då spana in kläderna som vi testade igår. We should work it out. You know we should work it out. Ska vi börja med omslaget? Precis. Ja, men då kör vi. Och du ska vara helt naken. Ja. Så du ska bara klä av dig av någon. Men tänk att börja livet med en nakenfotografering. Det är inte alla som gör. Nej. Would you ever run away with me? Would you ever take a chance with me? Hur känns det? Ja, men det känns så himla kul. Och jag känner sig så bortskönt. Men det här är alltså det bästa sättet jag sett om sig. Det här måste jag skaffa mig hem. Alla mammor borde ha det här. Alla pappor också. Men alltså, jag kan säga, igår vet jag att du kör mig. Okej, Elin, jag måste säga så här. Det här är nog typ den bästa dagen vi har jobbat tillsammans. Ja, verkligen. Alltså, det här var bra teamwork. Alltså det här var så bra teamwork. Ja. Stackars Arnold, han har varit jätteledsen. Men han har ändå varit med i teamworket. Ja, han har varit så med. Men alltså nu förtjänar han. Hade han ätit glass hade jag velat ge honom typ 10 glassar. Ja. Minst 10 glassar. Det här med att göra fotografering, det är ju gigantiskt. Nej, alltså jag är helt såhär, vad hände? Helt plötsligt var klockan 5. Alltså jag fattar ingenting. Nej, det är helt sjukt. Jag vet bara att jag har en väldigt snygg sminkning som jag typ kommer vilja sova med, så jag är fin imorgon också. Bilderna blev jättefina. Tror du det? Ja.
För nu står man ju här och bara, okej, okay, vad hände? Allt gick så fort, Arnold grät. Vi har liksom nya kläder, inte det där, inte det där. Så nu har man ju ingen aning hur bilderna kommer bli. Men jag vet ju, för jag såg dem. Ja, du såg. Var jag bra eller? Ja, tror vi kommer kunna klippa in dem? Jag tycker istället att vi filmar när jag går och kollar på tidningen första gången. Det är sant. Ska vi spola framtiden? Fan vad sjukt, vi spolar framtiden en och en halv månad. Välkomna till nutid. Jag är jättenervös. För nu är det alltså dags då att gå på den här galan. Som ni ser så har jag typ exakt samma sminkning som jag hade för er för några sekunder sedan. Men för mig en och en halv månad sedan. Och jag har på mig så jäkla coola kläder. Men jag känner sig, jag kör samma grejer på plåtningen som på galan. För jag ska alltså ta emot ett pris ikväll. Nej, men alltså det är ju så galet. Alltså det är så galet. Okej, okay, jag kan inte släppa att det är så kort. Jag ska försöka babbla för jag är så nervös. För jag vet inte vad riktigt vad jag ska säga i tacktalet. Det tacktalet känns jätteläskigt. Jag har i alla fall på mig och kläder som hon stylisten har valt åt mig. Jag kommer nog försöka klippa in en bild på kläderna här. Men, och det här är det roligaste, för hon bara, som jag går på röda mattan, då ska man liksom våga ta ut svängarna. Jag bara, okej, okay, men jag litar på dig. Hon bara, och sen ska du byta om. Jag bara, va? Ska jag byta om? Hon bara, ja, du ska byta om efter röda mattan och sätta på dig någonting annat. Så det är jätteroligt att jag, alltså säg, ska byta om. Det är sånt man ser på film. Men nu måste jag skynda mig, för att jag ska alltså träffa upp stylisten på NK för att få en väska som jag ska låna till outfiten. För jag fick precis godkänt att jag får låna den. Gud, varför blir jag så himla nervös? Så hur snyggt är inte det här? Så lite babbla och så bara woho! För jag har inget under. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. Jag tror att det här gick bra. Det var nog det jag var mest nervös för. Att bli fotad. Ja, att bli fotad. Visst är det det? Och jag har ju en stylist idag. Hon bara, du måste följa upp kragen. Tänk på det, tänk på det. Jag bara, okej, okej. Så jag blev så stressad nu när de började fota. Det här är då mammas webbredaktör. Yes, Lisa. Oj, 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 jäklar. Jag trodde att jag fick det där över mig. Fy fan vad sjukt. Men det fick jag inte. Okej, nu står jag alltså inne på toaletten. Alla bara, varför ska du kissa nu? Varför låter den här? Varför slutar den inte låta? Jag bara, nej men min stylist säger att jag ska byta kläder. Så jag måste byta kläder. Hon bara, men det är väl jättefint. Jag bara, ja men jag måste byta kläder nu. Hon har sagt att jag ska göra det. Byta örhängen. Inte det här helt knäppt. Liksom med mig helt ryggsäcken. Och det står massa saker framför nu. Alltså paniken, tänk om jag skulle ha glömt någonting. Typ så här. En sko eller något. Alltså förstår ni, jag ska till och med byta skor. Men jag håller verkligen med om att säga, när man går på röda mattan. När man går på röda mattan, då vill man ju vara lite speciell liksom. Den här dräkten, den har alltså Abba haft på sig på scen. Hur fett är det? Så nu är jag Agneta. Mamma mia, here I go again. Jag måste prata tyst nu, det här är snyggaste väskan som någonsin har gjort. Den är alltså från Dolce & Gabbana. Jag har fått låna den kvällen till ära. Okej, då står jag min kära kollega Elsa. Jag bara, det är lite läskigt, jag känner ju typ ingen här. Nej, men vi känner varandra. Vi känner varandra. Ja. Jag länkar till Elsas vlogg här nere också, så kan ni gå in och kika på den för massa bra inspiration. Och pyssel och allt. Ja, allt. Okej, Ebba, vad var det du sa precis? Nej, men jag passade på att fota av här lite granna. Ja. Det är sändning. Hur tjusigt skulle det vara att det är så långt efter här. Men jag kan komma och prata för er. Ni börjar göra det. Årets nykläckta mamma med motiveringar. Hon filmade sin förlossning och låter oss vara med varje steg i hennes nya mammaliv. Årets nykläckta mamma är Margot Dyr. Jag filmar hela vägen. Jag smällde lite med mina tonårsdöttrar när jag kids och sa så, ja men vilka är det som får pris då? Ja men säg inte någon, men Margot. Margot? Vad vet du om det? Ja men hennes förlossning, vem har inte sett den?
Det är så roligt när man tittar på den där, för så tänker man först, men herregud, ska hon måla naglarna på sin förlossning? Ja, det hade jag inte pallat liksom, jag låg kvev från början. Alltså, jag har aldrig målat naglar överhuvudtaget, om inte ens målade det. Men då är jag, alltså då vill man vara fin. Men sen händer ju någonting. Det var kul också att få killen att jobba lite. Vad är nästa projekt? Vi får skaffa tvillingar och filma. Jag vet inte. Nästa projekt är väl att försöka bräcka förlossningsfilmen. Så om någon har några bra tips på hur jag ska göra det, så kom gärna till mig efteråt. Tack så hemskt mycket för att du delade med dig. Okej, då är jag på väg hem. Det är jag från framsidan av en tidning. Och Arnold. Arnold är också med. Kolla. Jag tror aldrig jag har varit snyggare. Men nu ska vi upp och visa tidningen för familjen och se vad de säger. Vet ni vad det bästa är? Alltså att jag har lyckats gå i klackar hela kvällen. Och det gör inte ens ont. Hej, här kommer jag. Min tidning. Det är bara VM-guld. Va? Det är jaha. Och jag vann ett pris. Yeah. Okej, okay, vill du se tidningen? Ja! Jakob, kom och kolla då. Titta! Kolla nu då. Titta så fint. Way. Sociala medier. Undret. Margot Dietz. Jag är så glad. Ja, men du är så duktig. Ja, men tack. Vad snygg du är. Ja, men jag vet. Alltså, tänk om man fick bli sminkad så här varje dag. Det känns inte ens som du har en massa smink på dig. Men gud, jag har spilt vin på den. Nej. Men om ni vill kolla på alla de här bilderna, så köp tidningen Mamma. Kolla vad fint, så kan ni kolla på mig och Anna. Wow, och läsa fin artikel. Ah. Det är helt fantastiskt. Den där är min favorit. Oh, alltså vilken kväll. Jag tror att både idag och imorgon kommer bli typ de bästa dagarna i hela mitt liv. Det ska bli så häftigt att gå fram i så här, typ på Pressbyrån och köpa en tidning med sig själv på omslaget. Alltså hur coolt är inte det? Så, och så kommer man så här, trycka fram den lite till han som står och jobbar och bara... Det är jag på bilden. Nu har jag typ fått av mig allt mitt smink. Så att vi säger godnatt. Och sov så gott. Mamma, ska vi dricka te? Ja. Start it up now.